det vi har märkt är ju att dels att vårt eget folk tycker om att vara på gudstjänst. Och det har ju fört med sig också att människor börjar ta med sig andra. Om man själv trivs, då kan man tänka sig att någon annan skulle trivas. Vi tror på en väldigt enkel matematik där. Jag skulle tro att vår medelålder är runt 40 och sen har vi en hel del ungdomar också. Så det är rätt så, ungt. Strax under 100 medlemmar som det ser ut rätt ofta i bygderna. Vi kanske har haft en förändringsprocess på ungefär 7 år kan man säga. Där vi har samtalat om då först hur vad vi vill göra, vad vi vill vara för typ av kyrka, hur samhället ser ut, vilken målgrupp som är den viktigaste, vilken är den största målgruppen i Forshaga. Och så då har vi funderat på hur gör vi en sån kyrka där den ålderskategorin kan förstå och trivas i vår kyrka. Och då har vi förändrat en del, framförallt kanske när det gäller faktiskt gudstjänst. Vi tror ändå att gudstjänsten är ett nav i en kyrka. Att försöka vara så folklig det går, att försöka hitta liksom en ton som gör att det bara känns gott att vara här. Liksom. Det behöver inte vara så förtvivlat religiöst jämt, utan det kan vara lite allmänmänskligt också. Vi försöker att säga, varför vi sjunger vi det här nu? Varför räcker en del upp händerna? Varför gör vi si, varför gör vi så? För att man hela tiden ska skapa den här känslan av att ja, men man talar inget konstigt språk, vi förstår vad som händer och så vidare. Så, sådana där saker. Vi har faktiskt släppt mycket av sång- och musiklivet till unga människor som faktiskt får driva det framåt. Därför att de tröttnar annars. Och vi vill nå dem, och dessutom vill vi inte ha 2 kyrkor i vår kyrka. Vi vill inte ha en ungdomskyrka på fredagen och en annan på söndagen. Nu vill vi att alla ska samlas på söndag. Alltså jag hoppas att vi verkligen har kunnat bryta den här barriären och gjort det legitimt att vara med i en kyrka. Sen längtar jag också efter att få se, vad ska man säga, en stor kärleksvåg utifrån vår församling mellan människor, där vi blir mer generösa, där det sociala engagemanget både här och i andra länder ökar, att vi hjälper Forshagaborna att få större liv. Genom att man börjar bry sig om andra människor, bry sig om andra länder, bry sig om mycket mer än det lilla liv vi ofta rör oss kring själva, som även jag är involverad i många gånger. Framförallt när vi får döpa, alltså se nya människor komma till tro, höra en människas berättelse, det är helt outstanding. Så det är det första. Sen också när jag ser människor utvecklas och börja ta sig an andra människor och komma liksom utanför sig själv, det gör mig också väldigt glad att se. Framför allt vill jag att de ska ha med sig Jesus. Att man ska som troende förstå att man sitter verkligen på pärlan. Ibland har man som gammal kristen, man har troende ett antal och man förstår inte hur värdefull tron är och hur värdefullt Jesus är, att man får en riktigt här wow, Jesus är verkligen mitt allt och den jag vill ge hela mitt liv till och allt detta. Och har man då inte upptäckt Jesus, och då vill man ska gå därifrån och säga oj, det här får jag inte missa. Och sen det andra, att man kanske blir lite uppmuntrad av vår församling att kunna våga göra någonting på sin ort, om man redan är kristen, om man kommer från en församling, att våga göra någonting nytt som kanske kommer föra med sig att nya människor har chansen. Och kan det utmana någon församling eller någon församlingsledare eller någon musikledare eller någonting att liksom våga ett steg till för att bli en mer, vad jag kallar för, relevant församling som fungerar liksom för vanligt folk. Det hoppas jag också någon kan få med sig, möjligtvis. Det är någonting som kanske jag hoppas och som kännetecknar sig genom att göra de här andliga bitarna och det som vi alla går och bär på kopplat till Guds ord, att göra det förståeligt och få det att fungera och få det liksom anpassningsbart och liksom funktionellt in i en vanlig svensk liv. Det tror jag kanske är det jag försöker i alla fall, och får en del respons på att jag har den gåvan.
bror som spelar gitarr där, fast om ni vill. Det är så roligt. Jag vet inte om jag får säga det här. Nej, kanske inte ska. Här ska jag sitta. Jag har tre vänner här som jag ska intervjua. Och det här är Henke, som ni såg, så tycker han om att spela trummor. Och så har vi Ann-Kristin och Sonja längst bort. Det som är, vi insåg när vi förberedde det här intervjun att de är från tre olika generationer. Så det känns bra. Det här kommer bli riktigt grymt. Jag tänkte att vi ska få lite bakgrund på vilka ni är. Så kan ni berätta vad ni gjorde och vilka ni var för ett par år sedan? Student, ute och festa, sökare och så vidare. Småbarnsmamma som jobbade halvtid och letade dagisplats till mitt barn. Ja, för två år sedan så var jag nyinflyttad till Forshaga. Och jag hörde ju till en annan församling från den orten jag kom. Men jag sökte mig till Pingstkyrkan och gick dit en söndag för drygt två år sedan. Helt ensam, jag kände ingen människa. Och det fortsatte på den vägen nere som jag ska berätta mer om sen. Henke, hur kom det sig att du började spela trummor i lovsångsbandet? Jag blev tillfrågad av en kompis far som var med i församlingen och följde med på ett gemenskapsläger som vi har varje år. Och frågade om jag ville följa med och spela trummor. Jag var inte med i församlingen, ingen sådär eller någonting, utan jag hängde på den vägen. Här. Tyckte du att det var något speciellt på det gemenskapslägret med gemenskapen och... Absolut, jättemycket kärlek. Människor bara älskar varandra och alla ville ta hand om alla och det var mycket, mycket glädje hela tiden. Det var något speciellt. Mm. Tyckte du inte att det var konstigt, så här, de texterna folk sjöng och bara spela låsen? Jag vet att du har en bakgrund som trummis i andra band och sådär. Jo, alltså till viss del var det konstigt, men samtidigt var det en befrielse också för att jag fick verkligen pröva på spela mer fritt. Annars var man liksom placerad jazz, pop, soul eller vad det nu var i olika... Men det här var ett speciellt gig. tyckte du att var det något som berörde dig i lovsången? Till en början så var det musiken. Alltså, jag vet inte, det var något speciellt med... Alltså musik berör mig jättemycket, men lovsången berörde mig extra mycket. Och jag bara kände en glädje och samtidigt så blev man så här, man blev sådär, jag är så här känslig så jag kunde lätt börja gråta och grejer och det blev så här, var väldigt speciellt. Mm. Sen vet jag att du kom med lite mer och mer i kyrkan och att du ändå, det var som någon process inuti dig som du inte riktigt berättade för någon om, att du gick och tänkte mer på Gud och så här och inte berättade för, du gjorde någon gig i kyrkan liksom lite då och då. Men kan du berätta lite om hur det var? Jag vet att du kände att du stod lite i två världar liksom. Kan du berätta lite om det? Ja, alltså jag älskade att vara i kyrkan. Jag älskade alla människor som jag fick möta och det var fantastiskt och det var jättekul och speciellt att jag fick vara med och spela och jag var omtyckt på det sättet också. Det kändes jätteskönt men samtidigt så kunde jag också vara i en helt annan värld och vara ute och festa och tjejer och allt vad det nu var och det var liksom dubbelsidigt och jag minns en gång när Staffan, våran pastor, ringde till mig en söndag och frågade om jag var sugen på att vara med och spela på mötet. Och då hade jag kommit hem kanske fyra på natten för jag hade varit ute. Så jag var helt väck egentligen. Men av någon anledning så kände jag bara, yes, det här vill jag. Och jag blev liksom, det var så gött. Och jag satt där i bilen, Staffan hämtade mig och så sa han det till mig att du är en bra kille och du är hur helig som helst. Och det bet liksom ganska rejält. Man kände ju inte så då, men det var mäktigt. Jag vet sen att du kom med mer och mer och att du... Det har varit så häftigt att följa dig, Henke. Du är så grym. Men kan du inte berätta vad som hände för två år sedan? Ja, alltså jag hade ju verkligen sökt jättemycket. Jag hade pluggat på universitet,
kristendomens historia och allt möjligt. Och jag var verkligen så här, jag kunde inte bara gå in i det här på en gång, utan jag var tvungen att liksom söka mig fram. Och man, ju mer tiden gick så bara kände jag att shit, jag tror ju på det här. Jag liksom ställde frågor hela tiden. Jag var så här, jag var rädd för att jag skulle bli tvingad att göra någonting som jag inte ville göra, men det handlar ju inte om det, utan det handlar om en fantastisk förändring. Och det var, ja, jag bara bestämde det att nej, nu kör vi. Så jag bad frälsningsbönen på ett sånt där gemenskapsläge 2 år senare, och så här sitter jag nu. Alltså. AK, jag vet att du letade efter en dagisplats till din dotter för 2-4 år sedan. Var tittar du den dagisplatsen? Det dagiset tittade jag på Pingstliljan, som är i Pingstkyrkan. Tyckte du att det var något speciellt med det dagiset när du kom dit? Ja, det var ju det. Jag hade ingen speciell tro på Jesus då. Och när jag kliver innanför dörren där så börjar jag undra, vad har de målat väggarna med här inne? Det är harmoni precis överallt. Och just då kunde jag inte sätta fingret på vad det var. Sen kommer vi till den här morgonen som är väldigt speciell. En söndagsmorgon fick du vara med om något väldigt speciellt. Berätta om det lite. Ja, jag är ganska glömsk. Så när jag absolut måste komma ihåg någonting så tar jag ett stort A4-papper, skriver på det, lägger på hallgolvet ovanför trappan. Då måste jag ju kliva över det där innan jag kommer ner. Då kan jag ju inte missa mitt budskap till mig själv. Men den här morgonen, en söndag morgon, så ligger ett litet rosa skrynkligt kuvert. Och det första jag tänker på är, vad är det här som Maja har gjort? Men det står mitt namn på det och mitt flicka efternamn, så jag tar upp det. Och då förstår jag ju att ja, men det här är ju ett brev från konfirmationsledaren. Som egentligen trodde jag att det borde ligga ute i Bibeln i en boklåda i förrådet. Och så ligger det där framför mina fötter på söndag morgon. Och i stora drag går brevet ut på, för varje konfirmand hade fått ett varsitt personligt brev. Och mitt brev gick ut på att det är jobbigt att gå och älska någon så mycket som jag älskar dig utan att få något gensvar. Och så var det underskrivet din Jesus genom konfirmationsledarna. Så där står jag på söndag morgon och säger, ja visst, jag kommer. Rakt ut, ingenting. Och du visste inte riktigt vad det innebar, förstod jag. Men också förstått att du tog kontakt med föreståndarna och de som jobbade på dagis och pratade mer med dem. För att gå vidare liksom. Men berätta vad som hände sen när du var på väg till ICA. Ja, sen tog jag ju sats. Istället för att åka till ICA hemma i Forshaga och handla så bestämmer jag mig för att nej, jag får nog åka in till Karlstad. Då får jag 20 minuter för mig själv i bilen. Ni vet hur det är hemma med småbarn och kompisar, och det där att hitta tid för sig själv är inte det lättaste, men jag visste att i bilen skulle jag få det. Så när jag sätter mig i bilen så säger jag, kom Jesus och åk med mig här en stund. Och jag hade inte en aning om vad jag hade att förvänta mig. Men att hans närvaro kunde vara så otroligt stor, det var... Ja, det var tur att jag satt ner i alla fall. Även om jag inte var den lämpligaste av bilförare kanske. Som tur är ska jag stanna på OK och tanka. Skakar som ett asplöv och undrar, har jag blivit tokig? Vad är det här? Kikar in i bilen. Nej, det sitter ingen där i alla fall. Nej, men okej, okay, jag har nog sinnet i behåll. Fortsätter och åker in mot stan, och där någonstans bryter jag ihop och ringer till Siv som är den här dagisfröken och berättar vad jag har varit med om. Berättar nästan allt. Och tänker att
ah, nu kommer hon ju att säga att ja, ah, men du har blivit tokig. Men det säger hon ju inte. Hon är lika lugn och förklarar, lika sakligt. Ja, det... Vad var det du inte berättade för henne? Ja, det gick ju några dagar till. Sen blev jag ju bara tvungen att ringa upp henne. Och så sa jag, du, det är en sak till också. Han var ju inte ensam. Den heliga ande kom ju också. Så då liksom håller jag, kniper ihop ögonen och håller andan och tänker, nu kommer domen. Nu kommer hon att säga att ja, du har blivit tokig. För grejen är att jag har inte hunnit i kyrkan den endaste gången innan det här händer. Så det här med den heliga ande, det är liksom... Ja, vadå? Vad är det för något? Men ja, jag fick ju en förklaring på det också. Inte dömde hon mig den gången heller. Mm. Och efter allt det här så kom du till kyrkan och nu har du ju varit med ett tag där. Vad betyder kyrkan för dig? Ja, jag har varit med ett halvår. Och... ja, frågan är ju om, är det mitt första hem eller är det mitt andra hem? Och hur jag skulle klara mig utan församlingen, det begriper jag inte. Och jag fattar inte hur det har gått till i 38 år, men nu sitter jag här i alla fall. Mm. Sonja... den här underbara människa. Jag har förstått att du hade gått i kyrkan under hela ditt liv. Och att du har hört mycket om Jesus och så här. Och sen så, som du berättade, så kom du med i våran kyrka. Nästan av en slump, fast det tror vi inte riktigt på. Men kan du inte berätta vad som hände när en kväll när du var hemma i Forshaga? Ja, just den kvällen, jag kan väl säga då att efter sen jag hade flyttat hit så besökte jag ju Pingstkyrkan, våra kyrka, varje söndag så vidare att jag inte var sjuk. Och sen för, ja det gick en, några månader och jag hade läst, jag hade bett på kvällen, lagt mig, så blev det ett väldigt ljus i mitt sovrum. Och då förstod jag alltså att det var Jesus, det var den heliga ande. Och efter det så gick det väl någon månad. Men då tog jag upp med Staffan då. Så vi hade ett dopsamtal. Och jag döptes då den 3 april i fjol. Och vid det tillfället, vid dopet, så var ju mina barn och barnbarn med förstås. Ja, det var ju en underbar upplevelse det här. Och känna sen att jag är ett Guds barn nu, jag är upptagen hos honom. Hur gammal var du när du döpte dig, Sonja? Ja, jag sa så här till Staffan innan vi gick ner i dopgraven att har du döpt en så gammal människa någon gång? Nej, så Staffan. Och det hör till att jag var 79 år och nu är jag 80. Mm. Vad betyder kyrkan för dig, Sonja? Kyrkan betyder väldigt, väldigt mycket. Det här underbara att få komma av. Man kommer hem, tycker man, när man kommer in i kyrkan. Kommer till sin familj, man kommer tillsammans med Jesus. Och man har alltid den här tryggheten, känner värmen och omtanken i kyrkan. Man är aldrig ensam. Aldrig. Jag tänkte på att det är ett ganska ungdomligt stuk på gudstjänsten och så. Och det är väldigt mörkt när man kommer in i lokalen och mycket spotlights och högt ljud och grejer. Vad tycker du om det? Ja, det tycker jag är häftigt.
Ja. Ja, ni förstår att den här musiken och sången, det kanske är en del, nu säger inte jag att jag är så speciellt ungdomlig, men jag tycker i alla fall om den här musiken, men det kanske inte är alla i min ålder som skulle göra det. Men jag tycker att det är underbart. Jag tycker inte att det är mörkt, för att allting är så ljust kring det, både lovsång och predikan. Sonja, om du, jag tänkte att du ska få tala till din egen generation, bara säga vad du vill. Vad vill du säga då? Om du får säga någonting till folk i din ålder som sitter där. Ja, jag kan säga så här, börja med det, att även om man är äldre och gammal som jag då, så är det aldrig för sent. Aldrig för sent, ska ni veta. För att man känner sig inte, som jag sagt förut, man känner sig inte gammal, man blir så upptagen i en församling, i den gemenskapen, och tillsammans med Jesus och Gud. Amen. Och man ska aldrig vara rädd för förändringar, vare sig det är sång eller man förändrar i tal. Utan man ska följa med det. Var aldrig rädd för det. Tyck aldrig att om jag gör så med min ålder, nej, då kanske det är någon som tycker att åbarnslig du är. Men det tycker aldrig jag. Jag är det inte heller, utan jag följer med och jag har underbart trevligt. AK, har du någonting att säga till din generation? Ja, jag håller ju med Sonja. Det är verkligen aldrig för sent. På en bönekväll vi hade för några månader sedan så kom det helt plötsligt till mig att ja, du har gjort ditt. Men med vad visste jag inte riktigt. Sen kände jag att jag skulle säga upp mig från jobbet. Och nu blir det bibelskola. Det blir väl jag och 20-åringarna kanske, men... Henke, du ska få avsluta den här intervjun med vad du har att säga. Jag måste också få tillägga. Vill du tillägga något? Gör det. Våga vara dig själv tror jag är jätteviktigt. Min stackars man som inte riktigt hänger med i svängarna har fått en fru som sitter på stranden och läser Bibeln istället för Veckorevyn. Men ja, det är ju jag. Det finns liksom ingen anledning att stoppa den under filten när folk kommer fram och pratar med mig heller. Men... ja, det vågar vara den du är. Vad vill jag säga då? Nej, men framförallt till alla kyrkor där ute i Sverige. För mig var det oerhört viktigt att jag blev inbjuden trots att jag inte ens, jag brydde mig inte om Gud. Eller jag trodde inte jag gjorde det, men jag liksom tog inte till mig det riktigt, men jag fick ändå vara med och människor visade mig kärlek och ville verkligen att jag skulle vara med, och det var ingen som pressade mig, och det var grymt helt enkelt. Och det var det som fick mig att hamna där idag. Och det är liksom, ja, vad säger man, ett råd till alla. Ja, men det spelar ingen roll om man inte är kristen eller om man är kristen, men det är ju det som är målet såklart. Men det kan hända mycket på den vägen, och det kan ta tid för vissa, men det kommer. Mm. Fy vad bra. En stor applåd till alla tre. Känns inte som jag behöver predika nästan. Ja, okej då, tack. Gött, då kör vi.
Någon som frågade, vad har du för ämne på predikan? Jag hade inget bra ämne, så jag satte det här ämnet som kommer på skärmen nu. En bra predikan om Jesus. Och det kan någon tycka att det är väldigt kaxigt att säga så, du har inte hört den än. Men jag anser det att Jesus är så bra så det går nästan inte att predika dåligt om honom. Alltså du ska vara skicklig predikant om du kan predika dåligt om Jesus. För Jesus är så bra. Så en bra predikan om Jesus. Hemma i min familj är jag ensam man. Jag har en fru och tre döttrar. Ja, det var helt ovidkommande att jag sa så, men nu vet du det. Och jag är känd som nej-mannen. Ni vet, man har lite olika roller i en familj. Och jag är känd som den här man, alltså den här rollen, alltså att jag säger nej direkt. Liksom. Man frågar barn någonting, så liksom vill inte jag lova någonting onödigt som jag inte kan hålla. Utan först säger man nej. Och sen kan man släppa på det när man har fått fundera lite grann. Så man inte säger ja och så, nej, vad har jag lovat nu? Jag har försökt att skärpa mig, för det är lite tråkigt att vara nej-mannen. Du säger alltid nej. Jag är bra på att säga nej. Jag är grym på det. Telefonförsäljare har ingen chans emot mig. Det är liksom nej. Jag utbildar min fru i det. Hon är jätteduktig på att säga nej också nu. Men här för ett halvår sedan var det väl ungefär. Då kommer ett brev hem till oss. Som min fru blir väldigt förvånad över. Vad är det här? Ett brev med lotter. Från något lotteri som, ja det är något land och så slutar det på lotteriet. Och har du beställt det här? Jag kunde inte säga nej. Alltså då fattar du vilken skicklig försäljare det var. Alltså det gick inte. Jag försökte verkligen. Han liksom, ja, säljer lotter. Nej, varför då? Jag vill inte. Ja, men du kan bara vinna. Ja, men jag vill ändå inte. Och han gav sig inte, vet du. Och han fortsatte vårt till slut så liksom vart jag vart övertalad. Jag kan inte förlora. Jag tänkte, det är klart jag är lurad, men han säger att jag inte kan förlora. Det var helt sjukt. Så jag sa ja till slut. Och det där brevet kom och min fru liksom blev, snacka om killen som inte kan säga nej liksom. Så jag får avsluta det fort. Varför säger jag det här? Min tanke ikväll, min önskan är inte att jag ska tala så bra, men så att ordet och den heliga ande ska tala så starkt i ditt liv så du inte kan säga nej till Jesus. Att du bara känner, det här måste jag ha. Det här vill jag leva med. Honom vill jag älska, honom vill jag följa. Och att du liksom bara känner, det går inte nästan säga nej. Det är min önskan. Och för dig som har sagt ja en gång, önskar att du ska bara känna, jag är den rikaste människan i hela världen. Att du förstår hur dyrbart det är. Du sitter liksom på pärlan. Och du måste upptäcka det och börja leva för det fullt ut. Vi står upp tillsammans och läser Guds ord. Vi gör så alltid i vår kyrka. Vi vill på något vis lyfta fram att vi tror det här ordet är mer än Staffan Hellströms ord. Utan vi läser Guds ord. Och då ska jag läsa från Efesierbrevet. Kapitel 1 från vers 7, och ni kan följa skärmarna. I honom och genom hans blod har vi friköpts och fått förlåtelse för våra överträdelser. Så rik är den nåd med vilken Gud har låtit all vishet och klokhet flöda över oss. Och han har yppat sin viljas hemlighet för oss. Det beslut om Kristus som han hade fattat från början och som skulle genomföras när tiden var inne. Att sammanfatta allting i Kristus, allt i himlen och på jorden. I honom har vi fått vår arvslott förutbestämda därtill av honom som låter allt ske efter sin vilja och sitt beslut. Vi ska vara Gud till pris och ära, vi som redan på förhand har satt vårt hopp till Kristus. I honom har också ni, sedan ni hört det sanna ordet, evangeliet om er frälsning. I honom har också ni, sedan ni kommit till tro, fått den utlovade heliga ande som är ett sigill. Den är en borgen för vårt arv, att Guds folk ska bli friköpt och Gud få pris och ära.
Fader, nu ber jag om hjälp när jag ska tala ditt ord, Herre. Gud, hjälp mig att göra det så bra det bara går, Herre. Att orden får komma in i våra hjärtan och bära den frukt och det liv som du har tänkt, Herre. Heligande, hjälp mig, Herre. Och hjälp mig att kunna ha en ton som är från dig, Gud. Som inte är min ton, utan som är din, Herre. Jag ber om hjälp med det, Herre. Amen. Varsågod och sitt ner. Någonting som återkommer gång på gång i den här texten, det är ordet i honom. Och då är det i Jesus Kristus. Och min första punkt är som kommer på skärmen. Jag ska se om jag skriver lika i mitt utkast här. Ja, förlåtelse. Jättebra. Det läste vi här. I honom och genom hans blod har vi friköpt och fått förlåtelse för våra överträdelser. Min fru har en bror som hon älskar väldigt mycket. Men det har inte alltid varit så, kan jag säga. Det var en lillebrorsa. Och ni som har haft lillebrorsor, ni vet vad vi pratar om. Jag var själv lillebrorsa, men jag tror jag var... Ja, jag var nog retsam också, men inte som hennes lillebrorsa var. Ja, nu svarar brorsan här nere. Okay. Sorry. Tack ska du ha, Arne. Nej, men han var pest och pina hela dagen. Och ser du på det här, Morgan, så vet du att du var det. Men du är älskad nu och förlåten. Och hon tycker jättemycket om det. Men han var jobbig hela dagarna. Och liksom verkligen så här att... Jättejobbig. Men han hade... Han tyckte det var jobbigt när han går och lägger sig då. Så på kvällen när hon ligger i varsitt rum så ropar han till syrran: godnatt! Och då förväntar han sig ett svar lite så här att... Ja, men vi är ju fortfarande syskon. Marita är tyst. Hörs ingenting. Godnatt! Inte ett ljud. Godnatt! Och efter ett tag: mamma, Marita vill inte säga godnatt! Alltså då har han så dåligt samvete. Hon måste säga godnatt för att han ska kunna sova. Det är som på något vis förlåt, men det hette godnatt. Att få förlåtelse från Gud, det är viktigt. Har du frid med Gud? Har du inte det, så kan det handla om att du måste få frid med Gud genom att han förlåter dig dina synder. Vet ni hur det känns att vara nyförlåten? Det är gött. Man känner, wow, det lättar hela livet. Jag är förlåten. Vi gjorde en jättedålig egen video. Det var jag som var ute och filmade. Det var länge sedan vi gjorde det. På Forshaga. Så filmade en massa människor. Så körde vi den här låten, du är förlåten. Du är förlåten. Bara för att tänka att de här människorna vi ser runt omkring oss, de är egentligen alla förlåtna. De vill bara ta emot förlåtelsen ifrån Jesus. Det står att han har förlåt oss alla våra överträdelser. Men det står någonting mer faktiskt. Han har inte, för man kan ju förlåta folk, men det står någonting mer här. Vi läser: i och genom hans blod har vi friköpts och fått förlåtelse för våra överträdelser. Du är inte bara förlåten, utan du är köpt helt fri. Det finns inget kvar av synd och saker som står emot och som Gud tycker att det här funkar riktigt med dig. Det är borta. Du är inte bara, han tycker, ja, men okej, jag förlåter dig, jag ser det, vi förlåter det. Utan själva synden, jobbigt ord, men vi kör med det, är borta. Han tar bort det. Det är betalat. Det är klart. Det finns ett ord som man säger, att vara försonad med Gud. Jag kan leka lite med det ordet. Att sona sitt brott. Det tycker vi är rättvist. Om någon gör någonting så ska man sona sitt brott på ett eller annat sätt. Men om det nu är så att någon annan går in och sonar mitt brott, då blir man försonad. Alltså någon sonar för någon annan. Jag hörde min bror gav respons här. Vi var hos våra kusiner för många år sedan, och han kom knappt ihåg det här själv, men vi kom ihåg det, att han sparkade sönder en ruta i våra kusinföräldrars hem. Det bara smalt till liksom, och så
Men jag tror inte att min brorsa fick betala det där, utan det var nog pappa som fick betala det där. Alltså någon som går in och zonar, alltså försonad. Du är försonad. Du är redan zonad. Gud har gjort det. Det är någon annan som har gjort det åt dig. Och det är borta. Kan man ju säga, men det här är ju inte rättvist. Att någon annan ska liksom, om jag gör massa saker som Gud inte tycker om, att någon annan då ska liksom betala för det. Det är ju inte rättvist. Nej, precis! Det är inte rättvist. Och det är precis det som är den stora grejen. Det är inte rättvist. Och vet vad Bibeln kallar det då? Nåd. Det finns en engelsk översättning som jag håller på att läsa en del, The Message Bible. Där står det så här, but sin doesn't have a chance competing with the aggressive forgiveness we call grace. Synden har inte en chans mot den aggressiva förlåtelsen vi kallar nåd. Jag tycker det var en brutal översättning, men det ligger någonting i det. Alltså en förlåtelse som förlåter innan, som är aggressiv, som bara förlåter och renar. Gud är inte arg på dig. Det är klart. Han har gjort allting. Det finns ingenting som hindrar att du ska kunna bli Guds barn idag. Och det har inte med att du har gjort någonting. Det har med att han har gjort någonting genom sin son Jesus. Det finns en bibelvers som har talat till mig oerhört starkt. Faktiskt den som kanske förde mig till... Ja, alltså jag är ju uppvuxen liksom på ett bönemöte och ja, född i kyrkan och sover vi igenom de första 5 åren under någon bänk och så vidare. Jag har liksom verkligen bott i kyrkan. Men som 12-13-åring så allt jag hade hört i söndagsskolan på alla gudstjänster och alla, allting var det som om det ramlade ner i mitt hjärta. Och det var just det här ordet där det står så här i Romarbrevet. Kristus dog medan vi ännu var syndare. Och när jag läste detta, ett tältmöte i Trångsviken. Är det någon som har varit i Trångsviken? Tjena, underbart. När jag står där i tältmöte i Trångsviken och läser de här ordet, som där händer det, så bara tjugung, så landar det här i hjärtat. Och jag är mer blöd idag, men då var jag inte så blöd. Men jag bara står där, så bara tårarna komma när jag förstår vad jag läser. Att Jesus Kristus dog för mig innan jag ens brydde mig om honom. Innan jag än visste om jag skulle bry mig någonsin. Så var han villig och betalade högst av alla pris för min skull. Och när jag började fatta det, då brast det. Och sen dess har det brustit ett antal gånger. Du vet, den kärleken, den nåden, det förstår man aldrig. Det bara gräver man i djupare och djupare. Det blir bara större och större. Och man ibland så bara, det är inte sant detta. Det är helt fantastiskt. Jag önskar att du skulle lära känna den kärleken. Man kan ju säga så här, om vi jämför med Maritas brorsa. Hon väntar med att säga godnatt liksom. Men vet du vad Gud har gjort? Innan du ens frågar godnatt så har hon sagt godnatt. Så har Gud sagt godnatt. Alltså han förlåter dig innan du ens har frågat det. Det är klart redan. Gud har satt sitt godnatt till dig. Gud har sagt sitt förlåt för dig. Innan du ens har tänkt att du ska be om förlåt så har han gjort det redan. För Gud älskar dig väldigt mycket. Vi går vidare. Förlåtelse var det första. Sen står det i honom. Vi går vidare. Vart står det då? I honom har vi fått vår arvslott. Förutbestämda därtill av honom som låter allt ske efter sin vilja och sitt beslut. Vet du vad jag tror? Hur det är med svensken? Med dig. Jag tror att många svenskar går och bär på ett vagt hopp om att det finns någonting efter döden. Ett litet hopp. Som vi har plockat ifrån svensken undan för undan genom många år. Men det lever kvar. Någonstans lever det kvar att kanske ändå att det finns någonting mer. Men med risken av att man törs inte undersöka. För tänk om jag upptäcker att det inte finns något hopp. Då blir det ännu mer hopplöst. Förstår ni tanken? Jag tror många lever så.
med en längtan på något vis, kanske möjligtvis, men man törs inte söka hjälp och söka upp då och liksom följa sin längtan. För tänk om jag kommer till vägs ände och det inte finns något hopp. Om det bara är de här åren som ibland blir bra, ibland blir sämre och för vissa bara massa lidanden. Då blir det tämligen meningslöst. Och då blir tillvaron väldigt tom. Men vet du? Jag har goda nyheter idag. Det står att du och jag, vi ska ärva Gud. I tron på Jesus, genom honom, så har vi fått ett arv som väntar på oss. När vi läser Bibeln så märker vi att från början, om du börjar läsa här, så var allting helt fantastiskt. Vi läser om en skapelse, vi läser om god gemenskap mellan människor och Gud och allt detta. Sen händer någonting, en väldigt snabb genomgång av hela Bibeln. Det blir liksom en synden kommer in i världen, förstör relationen med Gud och människor och hat och bitterhet och sjukdom och allt elände du kan tänka kommer in. Sen arbetar sig Gud igenom. Man kallar det för frälsningshistoria. Som får sin höjdpunkt i att han sänder sin egen son Jesus. Och när Jesus dör så börjar någonting nytt. Som vi har börjat sett redan nu. Men det är inte riktigt färdigt. Utan en dag, och då kommer man i slutet av Bibeln. Vet du, när man läser det, då återkommer det som finns ifrån början. Återkommer där. Gud upprättar allting igen. Och gör det bra igen. Det är den stora berättelsen. Vet att du ska ärva evigt liv. Jag tror många människor, och du kanske sitter här. Kanske inte erkänner, men du är rädd för att dö. Alltså döden, det är ju någonting vi har väldigt konstigt förhållande till i Sverige. Har du lagt märke till att ordet död återkommer nästan ingenstans i vårt samhälle längre? Det är, vi har liksom slipat lite på det där och kallar det en massa andra saker, men ordet död har vi tagit bort. Varför det? Vi är så rädda för det. För det är väldigt slutgiltigt om det inte finns något mer. Vi pratar om att man kastar in handduken, man går bort. Det finns massa olika ord för detta. Vi försöker liksom finissa upp döden och säga åh, men det är inte så farligt och så vidare. Men jag suttit med min pappas dödsbädd. Jag vill säga att döden är inte så vacker. Den är tämligen tom och kall. Faktiskt. Men vet du, min pappa, han gick inte bort. Utan han flyttade hem. Genom Jesus Kristus har du och jag fått ett arv. Ett evigt liv som väntar på oss. Ett hopp. I Jesus så är döden inte sista anhalten. Utan döden på något vis blir bara en transportör till någonting bättre. En tråkig sån, absolut. En sorgsen och trist transportör. Men bara en transportör till någonting bättre. Det finns ett bibelord som talar om det här att döden genom Jesus har mist sin udd. Hur många är rädd för getingar här inne? Jag vet inte, ja, ibland är man väl det, va? Vad är det på getingen som är farligt? Ja, det var en fråga alltså. Ja, med vad då? Med sin bak. Vad sitter i arsle på dem? En spik. En udd. En spets. Bibeln säger så här att dödens udd är synden. Men vet du vad som händer genom tron på Jesus? Då försvinner synden. Om vi skulle ta en geting här, så tar vi den getingen och tar jag fast den så tar jag liten så ding, så tar jag bort den där lilla spiken och så släpper jag iväg den. Den ser fortfarande ut som en geting, men den är harmlös som en fluga. Jag vill inte förnissa döden, men döden är bara farlig i kombination med synden. Men när du tar bort synden ifrån döden, då är det bara en transportör till någonting mycket bättre. För själva syndens, dödens udd i synden. Och genom tron på Jesus så blir du och jag fri från vår synd. Han renar oss, han tar bort det.
Och vi kan gå in och möta döden med en helt annan vila. När jag var liten, som sagt, jag uppväxt i, ja, ni hörde det förut. Jag har faktiskt inte längtat till himlen så mycket. Jag tyckte det är dötrist. Ett evinnligt harpospelande som aldrig tar slut, jag menar. Och det var säkert det distade, eller var säkert liksom. Ja, men förstår ni, alltså det var min bil och gator av guld liksom. Ja, jättekul liksom, kloppet i kloppet i kloppet. Alltså, ja men come on, det lät ju inte alls roligt. Den beskrivna himlen var ju helt värdelös, tyckte jag. Jag längtar inte till himlen. Har väl ingen, alltså. Jo, det har jag. Det har jag. När jag förstod, när jag började längta till himlen, det var när jag lärde känna Jesus Kristus. Och när jag började lära känna honom och började älska honom, det som jag talade om när jag var 12-13 år, att allt jag hade bara ramlat ner i mitt hjärta och jag började liksom passionerat älska Jesus. Så finns den här sången som vi sjöng förr i tiden. Himmelen för mig, det är Jesus. Evigheten är där han är. Härligheten finns i hans närhet. Himmel är allt, alltid var där. Och det tog tag i mig. Okej. Jag älskar Jesus. Jag vill vara där han är. Vi struntar i gator och guld och ädelstenar och portar och allt detta. Men är Jesus där, då vill jag vara där. Jesus är fantastisk. Men vi kan ändå gå in lite grann på det. När Bibeln försöker förklara vad som väntar. Vad är arvet? Vad är det eviga livet? Vad är vi på väg till? Johannes, en kille i Bibeln, fick liksom göra uppenbarelser och liksom se in i det här som väntar oss. Och när han ser det så kan han inte förklara riktigt. Han säger, det är som om... Och så säger han någon jordisk term på någonting och han läknar upp massa stenar och grejer och guld. Och det är som om och det ser ut som, han kan inte förklara vad han säger. Han försöker hårt, men det går inte att beskriva med rätta ord, utan så som. Det finns någonting förberett åt dig och mig. Som är så bra. Så jag tror det är bara Guds visdom att vi inte vet hur bra det är, för då skulle vi få dödslängtan nästan. Jag förstår mig rätt alltså. Om vi fattar hur bra det blir, vad som väntar den som tror på Jesus, vad han har förberett åt oss på riktigt, då skulle vi vilja dra dit direkt. Paulus, han hade fattat lite grann. Så han säger det där. Det bästa vore ju om jag drar härifrån. Helt seriöst säger han det. Det bästa vore om jag lämnar det här jordliga och världsliga och flyttar hem till Gud direkt. Det vore absolut, han hade fattat det där. Det är bra. Och så säger jag bara lägga till att, okej då, men för er skull då. Så hänger jag väl i en stund till. Det finns någonting som väntar dig och mig som är helt fantastiskt. Paulus säger på ett annat ställe, de kortvariga lidandena. Ja, men jag lider jättemycket och jag lider många år. Ja, lyssna vidare. De kortvariga lidanden här väger oändligt lätt mot en härlighet som är förberedd. De kortvarande lidanden väger oändligt lätt. Alltså det är nästan så här, oändligt lätt. Alltså känner liksom lättheten i det han säger. Oändligt lätt. Det som är förberett åt dig och mig. Jag tänkte göra det, men jag gjorde det inte. Hemma gjorde, har vi gjort några gånger så att vi har tagit toalettpapper. Och så har vi bara, vet du, perforerat. Och så första delen där har vi liksom målat med svart. Och så har vi rullat ut den där pappersrullen långt så här. Och så tar den slut någonstans. Och vi har sagt att det här lilla här som är svart, det är ditt liv här på jorden. Resten, plus, det bara fortsätter och fortsätter, det är evigheten. Det är kort. Det är litet. I jämförelse med det som kommer. För det är evigt. Och det är så mycket mer. Vi gjorde en sån här sak för att belysa det här på en gudstjänst.
När folk kom in i kyrkan så hade vi satt liksom orange eller röda postitlappar på allting. Liksom. På flygen och på alla saker. Så detta ska en dag brinna upp, stod det på den. Sen sa jag till några av mina ungdomar också. Gå ut och sätt dig på folks bilar. Denna ska en dag brinna upp. Ja, men du vet, det är sant. Du kommer inte få ta med dig den bilen, vet du. Och nu vet de som känner mig att jag är biltankar själv. Så nu kastar jag sten i glashus här, tänker de, och så vidare. Men, ja. När du och jag börjar längta efter att se att wow, Gud har gett oss ett arv. Genom Jesus Kristus har jag fått evigt liv. Och Bibeln talar för oss att vi kan börja sträcka oss mot det. Att du kan få ett hopp som bär genom hela livet. Och att du kan faktiskt börja investera rätt. Jag skulle verkligen vilja få det, du som har kanske varit kristen i många år. Vart lägger du din investering? Vart lägger du din talang, dina tillgångar, det du äger? Vart investerar du det? För du vet, man får ingenting ta med sig dit man går. Det är sant. Det finns två saker man får ta med sig dit vi går. Det ena är de goda gärningarna som är gjorda av kärlek till människor. Det står det. De har betydelse i evigheten. På vilket sätt? Jättespännande. Sen får du också ta med dig de människor som du har hjälpt fram till din tro på Jesus Kristus. Men resten brinner upp. Hur investerar du? Bibeln beskriver våra kroppar här faktiskt som ett, i jämförelse med evigheten, som tält. Tänk nu att vi skulle flytta någonstans och på vägen dit så måste vi stanna och tälta. Men vi ska flytta och bo liksom på ett annat ställe och liksom flyttlas allt så här. Så, ja, vi måste stanna här och tälta en stund och så tar vi upp ett tält. Och så bara för en natt så börjar vi möblera tältet allt vi orkar. In med allting i tältet liksom. Mikrovågsugnen, rubbe, bara liksom, där ska spisen stå. Man bara möblera hela tältet. Och du säger, vilken idiot! Så kan man ju inte göra. Nej, men det är precis vad vi gör. Det här livet här är kortvarigt. Och i jämförelse med den byggnad som Bibeln beskriver som kommer. Så det här, vår kropp är tält och det är bara vi är här som gäster och främlingar. Vi är på väg någon annanstans. Det finns ett hopp. Du är på väg någonstans och är du inte det. Så genom tron på Jesus kan du få det hoppet idag. Att det börjar hända någonting i ditt liv. Och du vet att wow, när jag dör går jag inte bort utan då ska jag hem. När Jesus dog, han dog för våra synder, sen uppstod han från de döda och besegrade döden. Och Bibeln beskriver som att han var den förstfödde av de avlidna att uppstå. Alltså den första som mådde här var liksom vallen, döden som alltså otäckt hem. Men Jesus bröt igenom den vallen, var den första som uppstod till evigt liv. Och de som tror på honom hänger bara på och ska också uppstå till evigt liv. Det är därför vi tror på detta. För Jesus är uppstånden. Vi firar gudstjänst varenda söndag på grund av en enda sak. Det var på en söndag Jesus uppstod. Gång på gång bekänner vi detta. Och det säger oss att den som tror på Jesus ska en dag uppstå. Han kan sikta mycket längre. Han kan investera på ett annorlunda sätt. Och jag ska verkligen utmana dig. Investera ditt liv i det som har evighetsvärde. Grotta inte ner dig i det här jordelivet. Du kommer bli gruvligt besviken när du ser alla dina investeringar bara brinna upp och säger nej, jag satsade fel. Sikta högre. Arvet. Du är förlåten. Du har fått ett arv genom tron på Jesus. Så har du fått ett arv. Hur vet jag då att det här är sant? Alltså det här låter ju jättebra, Staffan. Kan jag bli förlåten av Gud? Få frid med Gud? Möta döden med bara känna, okej, det är mörk otäck, men jag ska ärva evigt liv. Vad är det som säger att det här inte bara är liksom, ja, det kan man ju tro på om man vill. Kämpa liksom, ja, jag tror på detta. Man kan ha som en krycka i livet liksom. De som är svaga behöver det här och så vidare.
Hur vet vi att det här är sant? I honom, vi fortsätter. I honom har också ni, sedan ni hört det sanna ordet, evangeliet om er frälsning. I honom har också ni, sedan ni kommit till tro, fått den utlovade heliga anden som är ett sigill. Det är en borgen för vårt arv att Guds folk ska bli friköpt och Gud få pris och ära. Hur vet du och jag att det här är äkta? Hur blir en... Man sysslar inte med det här längre. Det är knappt, jag har aldrig haft en egen sån, tror jag. Alltså, checkar har man ju inte nu för tiden. Alltså, ni som är yngre, hade man papperslappar som det stod en summa pengar på. Och den papperslappen var helt värdelös om det inte stod en underskrift. Men så fort underskriften stod där, och att det fanns pengar naturligtvis bakom den där papperslappen, då var den värd en hel del pengar. Hur vet vi att det här är sant? Gud har skrivit under på det här. Jag tog nytt, vad heter det, pass för ett tag sedan. Och ni vet, ni som har gjort det nyss, det är att man först skriver en underskrift och sen när man kommer tillbaka så ska man skriva samma underskrift igen för att få ut pass. Och jag har varit jättenervös. Jag hoppas det blir rätt här. Alltså, en underskrift, det är värdefullt. Det är att Gud har skrivit under på att du är förlåten och att du har ett arv som väntar på dig. Hur han har gjort det, det stod här, genom att faktiskt börja bo i dig genom den heliga ande. Du vet, den kristna tron handlar inte om att det bara händer, att du börjar tro, det händer någonting här, utan framförallt händer någonting här. Du kan få ett nytt liv här inne ikväll som föds. Inte att du bara ändrar inställning. Det är det här det börjar. Ett nytt liv föds. Gud flyttar in i dig. Och det är helt sanslöst. Vad händer då när den heliga ande flyttar in i oss? Vad är det som är beviset? Hur vet jag det? Det kommer en liten röst här inifrån. Gud flyttar in och så börjar det viska här inne. Staffan, du är min. Staffan, du är älskad. Du tillhör mig. Och det kan varje människa uppleva. Att Gud flyttar in i dig. Och så börjar det ett liv, pulserande liv här inne. En liten röst som bara säger, hur vet du att du är ett Guds barn? Hur vet du att du ska ärva evigt? Hur vet du allt det här? Jag bara vet det. För det sitter här inne. Ett nytt liv ifrån Gud. Men det stannar inte där. Vänta, det kommer mera. Det står att den helige ande är en borgen, en handpenning. En förskott på arvet, alltså det som väntar oss, den som tror, det eviga livet som väntar oss. Redan nu kan vi liksom få ut lite av det redan här, genom den heliga ande. Redan nu kan du börja smaka, säger Bibeln, på de kommande världens krafter. Det kommer inte bara bli en liten röst här inne, utan det kommer bli kraft rakt in i ditt liv. Ett övernaturligt liv. Där du kan få med märkliga saker. Där du kan få göra saker som du inte kan i dig själv. Men som du kan genom den heliga andes kraft. Att du kan få börja tala in i människors liv. Att du kan få börja lägga händerna på människor som är sjuka. Och så händer de blir friska. Det är den heliga ande som flyttar in i dig. Rösten kommer hit in. Och det förändrar också ditt sätt att vara. Undan för undan så kommer du bli gladare. Du kommer tycka om grannen lite mer. Då kommer snacka lite mindre skit om folk. Alltså undan för undan så kommer han förändra dig. För det är vad anden gör med oss. Han gör ett under i våra liv. Och sen vill han fylla dig så att du får kraft, ett övernaturligt liv. Lovsångare, ska ni komma fram? Ska vi snart? Är du förlåten? Har du frid med Gud idag? Vet du det? Jag önskar att du inte skulle gå härifrån utan att du förstod det. Och hemligheten i det ligger i Jesus Kristus. Allt det jag har talat om, allt det som finns att hämta, finns i Jesus Kristus. I tron på honom. Och det här låter så banalt och så enkelt.
Och Bibeln säger det också, det är en dårskap, det är jättekonstigt, bara genom tron på Jesus, så att man tror på honom, vänder om till honom, låter döpa sig, att det då skulle få allt det. Det är jättekonstigt. Ja, precis, säger skriften, det är konstigt, men det fungerar. Det händer någonting. Och du får in ett nytt liv i ditt liv. Hur tar jag emot det här då? Hur kan jag ta emot Jesus idag? Och du vet, det är så lätt. Det är så lätt. Jag brukar tänka så här, alla människor jag möter, alla människor du möter, alla människor är bara en bön ifrån allt detta. En bön ifrån att ta emot Jesus och få del av förlåtelsen, få del av arvet, få in beviset och få en helt ny framtid. En bön ifrån. Och du ska snart kunna få faktiskt vara med och be en sån bön. Och vi ska göra det alldeles strax. Att vi ska faktiskt be vad man kan kalla en frälsningsbön. Vi kan göra på massa olika sätt, men vi brukar använda en bön i vår kyrka. Och vi ska be den tillsammans snart. Och om du har tro i ditt hjärta på Jesus Kristus och har en längtan efter att få allt detta, när du ber den här bönen med en ärlig längtan, så händer detta. Att du blir född på nytt. Kom en man för några år sedan in i vår kyrka som... Han hade druckit och kom in, men hade nått ände liksom på sitt liv och säger, nu behöver jag hjälp. Jag har kommit till väg sen, det hjälpt mig. Och vi pratade lite grann och sa, ja, vi har inget annat att erbjuda här än Jesus. Vill du ha honom? Vill du bli Guds barn? Ja, och jag visste inte hur mycket han visste, men vi, ja, då ber vi tillsammans. Jag tyckte jag bad en torr, vi bad, var två stycken som bad för honom och vi... Jag bad före, han bad efter den torraste frälsningen, men jag tycker jag kände bara, alltså, vad blir det av det här liksom? Och så sa jag, nu är du ett Guds barn, bara så du vet det. Oavsett hur du känner och tycker så är du det. I kraft av det som står här så är det så. Sen berättade han, när jag vaknade på morgonen sen så märker jag, någonting har ju hänt här inne. Ett pulserande liv hade börjat. Vet, detta funkar. Det är på riktigt. Ska vi stå upp tillsammans? Kan du säga nej till Jesus idag? Jag hoppas inte det. Kan du säga nej till att bli förlåten och försonad och allt klart med en helig Gud? Kan du säga nej till att få evigt liv och ett hopp för evigheten som kommer att bli en helt ny drivkraft i ditt liv? Kan du säga nej till att få in ett bevis i din kropp, alltså den heliga ande som börjar leva och pulsera i ditt liv? Jag hoppas inte det. Jag hoppas du säger ja. Och för dig som har sagt ja länge och som har ett gammalt eller halvgammalt eller nytt ja. Och jag önskar att du ska vara för, wow, detta vill jag leva och dö för. Jag vill sluta och investera i bara detta. Jag vill investera i ditt rike. Jag vill bara ge in av allt jag har. Det som hörde Gud till, det som har evigheten till. Vi ska be den här bönen tillsammans nu. Och vi ber den tillsammans allihop. Även du som har varit frälst i många år och har trott på Jesus många år. Be den här bönen. Hjälp dem som kanske gör det för första gången så de slipper be själv. Det gör ingenting att be en frälsningsbön en gång mer. Det är bara bra. Den kommer upp på skärmarna här nu så ber vi tillsammans. Jesus. Jag tror att du dog för mina synder och att du uppväcktes från de döda för att jag skulle få evigt liv. Nu ber jag dig att komma in i mitt liv och bekänner dig som här min Herre. Tack för att du förlåter mig alla synder. Tack för att jag nu är ett Guds barn genom tron på dig. Tack far att du hör våra böner, Herre. När någon ropar till dig och vill ha hjälp och förlåtelse och rening och hopp och evigt liv, Herre, så vill du ge det. Tack att du har förberett det, Herre. Tack Jesus att du har dött för oss och att du har gjort allt detta för oss så att vi idag ska bara kunna ta emot det, Herre. Och Herre, jag har ingen aning om, Herre, vad som har rört sig och hur alla människor här, hur de tänker och vad man har bett och så vidare. Men jag tackar att du ser var och en, Herre.
Och du tar emot var och en som ett ärligt hjärta sträcker sig mot dig och ber den här bönen. Så tar du upp dem som dina barn direkt, Herre. Tack ska du ha för det, Jesus. Jesus, du är bäst, Herre. Du är helt fantastisk, Herre. Lovat vare ditt namn, Herre. Vi kommer nu göra vad vi kallar för i kyrkan för en inbjudan. Du kan ju be själv och så vidare, men det finns en väldigt styrka att någon annan ber för dig. Om du har bett den här bönen nu så ska jag ändå uppmana dig att gå fram och så kan de fråga. Jag bad den här bönen, alltså det är första gången. Då kan de bara bekräfta din tro och säga att nu är du Guds barn och så kan de få be och välsigna och vägleda dig vidare. För dig som har bett den här bönen för länge sedan, förstår att du sitter på pärlan. Förstår du verkligen vem Jesus är? Är han dyrbar för dig? Vill du ge allt till honom? Eller ger du lillfingret? Tycker jag du ska gå fram och söka förbön och säga okej, Jesus. Jag vill följa dig helt och fullt. Jag vill börja investera i ditt rike. Jag vill inte syssla med mina egna saker här, utan jag vill börja investera i det som är mycket större, det som är mycket mer värdefullt. Jag vill inte hålla på med det som en dag ska brinna upp. Jag vill hålla på med det som är evigt. Ska du söka förbön idag? Du kan också idag få smaka de kommande världens krafter. Du vet, när man förkunnar om Jesus så vill också Jesus stryka ett streck under den förkunnelsen och hela dig som är sjuk. Han vill säga, det här står jag för. Så när du går fram här så kan han säga, jag är sjuk. Be för mig. Det funkar så, vet du. Gud vill verkligen visa att det här är sant. Att du är älskad. Och så kan du få droppa ner lite kraft från den kommande världen över ditt liv idag. Var än vara må. Om det är själsligt eller kroppsligt eller vad andra sår det kan vara. Så kan du droppa ner kraft från den kommande världens krafter. Och så blir du helad.